är lite längre. Jag måste få. Tjena, streamer, välkommen till min live. Ja. Jag är på kanalen. Hoppas att du drar med, för jag är med bara bra och kör lite minor här. Shout out till han, Mr. Nuri. Nej, du som tittar i golden. Gå, om ni vill kan ni efter någon, om ni vill kan ni gärna gå in och till Elvis stream. Gå in till Elvis stream. Nu. Och han en gick in till dig. Tror jag. Ja, en gick till. Ja, en gick till in till dig. Game, söker på det. Jag har inga tittare nu. Alla gick in till det. Så tar du Doghouse, kan jag hänga med? Ja, just det. Tjena, Jansson. En bolt! Fy! Om vi kan bolt på den. Nej, jag måste hitta ett vapen först. Okej, nej, det kan ha det. Och just det, vi kör ju... Där ju. Va? Mr. Lama? Bananer? Pusha han. Ja, men jag kan ju inte no-scopa. Kan du göra en bolt? Har du mycket skott eller? Jag har bara 6. Jag har 12. Kan jag få en lite? Han stack. Här. Jag sköt. Det var jag bara. Va? Du direkt. Va? Jag kan inte. Vadå? Vi kan inte vänta så man länge. Sitta på no-scope. Nu är vi dör han. Och jävla en annan sida, bara andra sidan. Han har oskap på mig. Nej, jag söker på Nordic Games, det kommer inte upp någonting. Nori Game. Jag kan inte söka på det. Jo, här. Jag andra där. Mm.
Jag landar växthuset, som vi kallar det. Mm, tre tittar nu. Vill du ha en webcam? Nej, jag behöver ju faktiskt ingen webcam. Jag trivs så här. För webcamen tar bara upp plats och allt det. Om du tittar på min live nu, då ser du att, att den går upp jättemycket. Ja. Du behöver inte ha webcamen till massa bed och... Tack för du som tittar nu. Ja. Jag blev så... jag är glad för att i alla fall en tittar på mig. I'm happy. Och du tog växthuset du? Ja. Jag hoppas att du gillar att titta på mig. Shoutout till Elvis också. Yes, yes, vi gillar. Yes, very much, yes. Lägg av. Lägg av. Yeah, vi kör snipe shoot out. Boom. Okej. Lägg av. Lägg av. What? What? Mr. Lama? Chicken nuggets? Chicken nuggets med pommes frites så. Chicken nuggets, pommes frites och habibi. Ja, jag har blå hanting. Nu är det varför? Varför nu? Så, just so you know, Simon, jag är lite sjuk. Nej, nu är du inte alls sjuk. Jag lovar jag är sjuk, jag är jätteont i halsen. Jag har riktigt ont. Hur mycket snipe ska ta dig? 31. Lite. Ja, inte så lite, men ja du. Det är magnifikt och det är väldigt lite. Jag har 73. Eller jag tar bolter. Jag vill gärna ha en bolt. Det finns en heavy sniper där inne om du vill ha. Ja, mitt hus här. Nej. Du får ta det där borta. Ja. Du. This game is doo-doo, boy! Nu ser jag så fet snaps, du! Vad var det? Rockhut. Jävlar vad jag har mycket healings då. De är. Jag har en mini, en big shield och en slurp. Derpy. Jag har 10 minis och 3 big shields. 10 minis och va? Vad? Men då kan jag ta väck mina grejer. Jag tror jag. Nej, jag tror jag. Min loot är klar alltså. Min då. Kom oss in i sesam. Okej, jag har core crusher här borta. Du som är inne på streamen, dela gärna med dina vänner. Så du har en fyrhjuling? Ja. Hej, 73. Du? Eller men okej.
undrar inte varför jag inte tagit någon beach eller något. Lägg en till beach hela, jag kan bära. Jag kan bära, ja. Jag har en två. Jag har med två. En till beach. Den kan jag ta. Nu har jag tagit. Var ligger den andra byggkällan? Den har jag tagit, så jag har tre tar jag. Okej. Kajak, du precis med det? Vill du bara på? Och tjena. En till byggkällan. Biggie boy. Faktiskt. Kör alltså. Ja. Men ja. Såklart ska man vara snäll. Tack Elvis. I all. Thank you very much. Vad heter han om luften? Om du lär dig köra kanske det funkar. Kom nu då. Ja men det jag ser ingen. Tänk så hade jag träffat. Då har du. Jag var glad för resten av mitt liv. Är det fort här? Vad är de? Åh, dör jag inte när jag gör det. Nuri! Jag kommer upp här, Nuri. Bara, var det inte en annan? Det är två, så är det två så tycker jag. Ja. Nej! De är ja men vad fan? Stormen. De är i stormen. Om jag ramlar av en gång till. De är undos. Var? Undos har jag. Det är död. Han taggar, han är avslåg. Nu har det kommit, nu har det kommit. Vad är det? Nej! Var fan kom han ifrån? Nej. Ja men vad fan. Fan, han skulle komma och döda mig där. Fan. I am not very much mats.
Vet om man blir noskoppad, då jädra blir jag. För att bli noskoppad är inte roligt. Bara bli quitskoppad är en annan grej. See these guys. Om jag prickade någon där hade jag varit så glad. Då hade jag sagt klipp it for fine. Ja. Va? Jag känner mig lite dålig på sin kön. Otto, alltså varför inte jag med då? Elis. Varför är det Elis? Vad sa du? Var det Elis som skrev det där? Vad är det? Varför är inte jag med? Nej. Alex. Jag vill också vara med. Alltså, okej, okay. Kommer Alex då? Nej, alltså jag tänkte att jag ville vara med. Jaha. Var det ens Alex? Taggad. Scope. Hur känner man? Och 47a. Tjena. Var är du någonstans? Var är du någonstans? Var någonstans? När kommer den? Okej. Ja. Vad är det? Han får upp sig ikväll. Du ser en gång. Så att man åker ner. Nu är du död. Nu är det in safe. Nu är det. Nu är det, hör du illa. Låt den ta den, ta den själv. Hur var det där miss? Fan, missar jag den? Det vet inte jag. Nå dig. Fan, missar jag ens? Det är min stora fråga.
Jag måste börja sätta min mobil på ledning. Hörru, tänker du? Ja. Jo, pepparkakan. Vadå? Ej! Okej då. Har du på min stream? Jag har den uppe. Men jag tittar inte. Är det du som tittar då? Ja, men jag tittar inte så. Nu fick du en minus en tittare. Nu fick jag 3 tittare. Jag landar hit. Nej, jag landar lagen här. Mm. Folk. I don't feel very safe. You can dansa. Not land with me, Harry. Okej. Så tar vi nu här. I don't know much, but what I do know is that I can't die with you. Very good, my apprentice. Bugs. Shirt. Make a fin bug shirt. Bugs. Issues. Nu kollar jag inte på min egen stream längre. Så vi, jag kommer inte. Har du vapen? Mm. Så. Jag ska sätta min mobil på landning, okej? Okay? Ja. Elvis? Ja. Har du fotboll på min stream? Nej. Då har jag 2 tittare. Coolt. Folk är där borta. Kom nu. Vars? Vika vars, Mika Habibi. Och nu vi ska ha Babadum. Är det jag tar bara en big shield? Ja. Det här blir bara dom. Det är pinsamt. Vad hände? Han stod helt still och missade. Vi ser vad han är va? Ska jag till pushen? En dog där borta. Jag vill ta med där borta. Det är ett signalskåp. Jag tog lyften, kom.
Kom, ta ristan, kom, ställa in, Ta ristan. Nej, jag har han inte. Okej, där är minus. Jag har ändå en... Har jag inga tittare? Vad är det? Why are you bullying me? Vi drar hit. Nej, vi drar på väg. Till Salt. Han är en i ditt hus. I know. Jag kommer till dig. Kom inte. Nu har du kommit. Jag har bort den. Kom ner igen. Har du skott? 100. Okej, folk, jag har bara 10. Jag only have 10. Jag tar 90. Jag tar emot. Bolten. Okej, okay, nu har jag 90 skott. Det borde nog räcka. Varför kolla in på min stream? Jag läste nu. Kom. Ja. Kom. Stormen, hey, du tar en launchpad. Boom. Den var fan. Hallå, vad fan? Big, hallå! Vad? Jag kan inte bygga. Har du lootat den? Nej, jag... Fan. Nu har du hämtat mig. Jag tar dem, eller? Om du vill. Okej. Gå upp ett stort plan. Jag tar det här. Gå upp ett stort plan.
Kom. Närma knurri. Nej, kom. Aj, det finns inga plan. Fan också. Aj, det är båken igen. Ja, det kom. Tjena på alla. Tjena, Marko. Nori! Marko, Nori. Nu är jag fight. Är du fight? Nori! Tagen 90. Folk skjut mot mig, jag vet inte var. Nori! Ja, men jag är fight. Är han där eller? Ja. Kom nu Nori. Oj, jag vill inte dö i zonen. The launch pad. What? Nori? Like Nori? Chat! No, is this me? Hey, baby? A no-scope, I'm gonna. Va? Jag ser ju inte... Ja, jag har ingen som tittar. Jag har tagit det, sa du. Tagen. Oh, lite luft. Det var kul, för lite luft. I'm coming to you. Va. Pow. Pallen, det kan du bli om du vill. Om du vill kan du bli göra. Absolut. Pallen, det kan du bli om du vill. Om du vill kan du bli göra. Bara massa material här. Jag vill ha en titta, yeah! Jag vill ha massa material här. Vad ska du landa? Smero. Nej, The Block. Där landar jag och pallen. Oh, yeah. Oh, jävlar trött jag. Fast ännu inte. Jag vill att den ska komma in och titta på min gamla Oj, jävlar trött jag. Fast ännu inte.
Jag hade 5 tider i början, men nu försvann alla. Du dansar default dance. Jag? Ja. Gör jag? Ja. Film in längre. Film in då. Om du glider ner så gör du det. Har de förändrat block? Andra gången. Ja, de har förändrat det. Nu kolla en på min stream. Är det du? Tack du som är inne på min stream. Hallå, hallå, jag heter Nolle, jag är Alub. Nej, bara skojar. Ja, men det är jag ju. Nej, det är det. Jo. Om man är Alub så kommer man. Jävla! Ett annat land. Och du kommer inte från ett annat land. Jo, Alub. Born in Sweden. I'm born in Mr. Lama. Yes, you are. Nu är det. Finns det en slut här inne? Nu är det kom. Ja, du ska få full kill. Ta en sån och sen tar den. Men jag vill ha loot, inte big eller något. Jag vill ha en bavian. En grön hål. Om du stannar kvar i streamen, om du stannar kvar i streamen så kommer du få se feta no-scopes. Och snipes. Av mig då. Av mig då. Nu är det du sämst nu. Elvis käften. Har du minus? Ja. Jag kan bara, jag har 7 stycken. Okej, jag har 3. Come to me, my papa. Come to me. Mr. Lama Lama, it's coming for the Mr. Killer. Åh, jävla. Nu jävla hämtade grejer du. Jag vill ha den. Eller det är du som kollar på streamen nu, minst jag eller? Nej, det är inte alls det. Lova. Ja, jag lovar. Elvis? Ja. Är det du? Nej, det är inte. Herregud. Okej. Nu är det vi kommer då. Okej, då du sjunker ut den där. Okej. Kebab. Jag kör för här. Det är en kista här. Du? Ja, men det är så jävla bra att man dör. Går det bra för dig? Fan, det är längst hit till morgonen, fucking julafton. Ja?
så jävla snyggt. Och det kommer de. Mm. Ta mig. Du vill dra till och få skjuta. Hör du? Ja. Folk sköt mot mig. De är jävla. Och jag vet var de är någonstans. Nu är det första att gå. Tack han! Nice. Så jävla dålig kan man vara. Jag, aj. Nu kör jag rakt in i han, okej? Okay? Nu är det jag följer med. Nu är det. Hoppa på. Jag ska få honom då. Det var jävla bra. Helvete. Jag blir snäppad från andra sidan. Fan. Hallå. Ja. Varför gjorde du? För jag blev snäpprad av han här. Inte fler. Nu är det bara gråta. Oj, jag tar 51. Är du? Då får du prata en lilla hamster. Eller vadå hamster? Vänta, du får prata disco. Ja, jag visste inte det där. Alltså jag måste skriva till mina följare att följa mig. Perfekt, nej. Vänta, du måste skriva till dina följare att de ska följa dig. Ja. Du är fan dumma ut. Mm-hmm.
titta gärna på min livestream på Twitch. Heter Nordigame. Twitch Prime. Jag har inte dog, jag också. Det är Nuri. Nuri. Ja. Jag landar nog gals. Du landar någon annanstans. Jag är ganska långt ifrån dig Elvis. Men Nuri, vi sa ju det är pleasant. Ja, men jag var ska du skriva till mina följare. Vilken? Jag skojar. Jag skulle skriva till på min story att gå in på min stream. Okej. Okay. Very much okay. No. You're stupid. Yeah, you're stupid. What is this? No weapon? What is this? No weapon? What the fuck? Nord weapon? Huh? No weapon? No. Yeah, weapon? Oh yeah, I found the weapon. Jag gillar Fortnite because it's very fun to play. No. Folk är hos mig. Rift! I'm coming to you! I'm coming, my brother! Va? Va? Hur var inte det träffat? Mr. Lama! En fyra fick jag. Va? Oh, shit. No scope on you. Jag vill inte leva som en människa. Oh. Hur var det där på träff? Det frågar faktiskt inte mig. Hur var det där på träff? Jag vet. Det frågar faktiskt inte mig. Nuri. Jag kan spela jättemånga games till för jag ska och lägga mig imorgon vid 9:30. Ska lägga dig vid 9:30? Ja, i skolan imorgon, söndag. Nej. Jag har ju jullov. Nej, fan vad rädd, jag glömde det. Ja, just det, ja. Vad är jag bara fan snackat i om? Men oj, kolla gärna på min stream. Alltså när du vill verkligen ha mycket följare. Jag har varit live i 50 minuter. Mm. Jag har varit live i 55 minuter. Yes, jag har varit live längre än vad du har varit. Nej. Ja, just det. Nej. Du vet, jag livestreamar väldigt länge, ja. Nej. Det där, den här 24 timmars livestream jag och El skulle göra, den är ganska körd alltså. Inte lite körd.
Nej, jag kan inte. Jag kan inte vara inne på den här. Nej, jag skulle nog vara där. Nej, men... Ja. Mamma, jag vill ha välling. Vill du ha välling? Jag vill ha välling. Och lite mjölk. Mycket gott, mycket fint. Mycket gott och mycket fint och mycket gott, gott, gott. What happened? Kollar du på min stream? Nej, det gör jag inte. Hur fan fick jag 2 tittare då? Ja, du... Jag vet inte. Jag har 1 tittare, jag vet inte vem. Jag räknar som mig själv. Du som är inne på min stream, du. Du är bäst. Mycket bra, mycket fin. Mycket generös och kolla på min stream med din tid, habibi. Åh, jag vet vem det är. Vilken? Du. Nej, det är inte. Okej, skicka att det är inte du som kollar. Nu är jag som kollar. Mm. Nu kollar jag. Nu har jag 1 tittare. Jo, det är nog jag då. Nej, det är jag. Jag för jag tittar också. Du avtittar precis. Du avtittar precis. Nu tittar du. Jag har tittat ganska okej faktiskt, jag kommer in typ precis. Nu tittar du. Du vet ju att man hör... Tänk du väl att jag... Va? Man hör inte mig i din live. Varför? Jag hör inte mig. Jag tar risk här borta. Okej, då tar jag väl fixa det där. Nu då, jag tar en drift. Nu är det så. Åh, vad är plan? Jag gömt ett plan. Har man det nu då? Vem då? Nu då? Ja, men jag behöver ett plan. Hör man det nu? Nej, det gör man inte. Vad fan? Jag vill sluta pranka mig nu. Men det gör inte det. Helt ärligt. Jag lyssnar på den själv. Bra. Nej, man hör inte det. Va? Nörr McNurry. Jag är inte beredd. Men jag kommer till dig nu. I'm coming to you. En blå boll. Nej, vad ska den vilja ha? Men hur är det? Nej. Nu ligger en blå boll som du vill ha. Jag har den. Hon har hört inte det, jag vet inte varför. Nej, precis. Kan vara där som tar några... Follows. Hon har hört det, jag vet inte varför. Varför? Distracted. Folk här... Varför? Men Nuri! Stå inte still, Nuri. Nuri.
Nuri. Nuri. Kanon är okej, kanon är, hör man det nu då? Det vet jag inte. Men Nuri, kom nu. Nej, jag skiter i det. Nördi! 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 Ja? Nördi! Nördi! Ja! Nördi! Vi går över push. Vi går för push. Elvis! Jag har lagt upp dig då. Någon här är kvar. Och här ligger lila boll. Nej, nu är jag död. Oj, jag tar det åpnet, jag tar det åpnet. Nu är det, jag kommer snart, jag börjar gå på toa. Han ska mixa ut. Ja.
Jag kommer snart. Ja. Ja, ja, det är inga problem. Esim, gå gärna in och kolla på min. Skulle få ni se fina vinklar. Nu ska ni se mig spela piano. Har du pratat med chatten lite? Jag tog lite god för bara lite chip för att man bara så här rensar i skåpen hemma. Så att då fanns det ett sånt över så tyvärr. Jag har mycket skott att ha. Oh! You're trash. Dra ifrån. Vi försöker gå vind detta nu. Fel håll. Bara dra ifrån. Bra nu. Vadå? Varför funkar det inte? All liksom, titta nu. All kärlek till er, alltså kungar ni alltså. Bra. Är det inne nästan? Är in i nästa säsong direkt. Vänta. Hunde. Hur kunde han är stilla? Men nu kommer nästa säsong. Snart. Nu är det. Ja. Försök att dra hitåt.
Så om du vill. Men Alex, jag tror, eller kanske, men absolut inte nu då. Det är man måste i så fall. Inte det här i alla fall. Jo, nej, det ska nog inte. Men jag går inte att äta en bitter. Jag vet inte bara fan inte att gå med när vi var fuskade. Du, nu är det du och de får. Bra. En, två, ett. 30 damage. Måste stilla vans. Bra. En i taget nu, Nuri. En i taget. Nuri, om Nuri. Nuri. Om du knockar en, pushar dem då. In i station. Ja. Jag är inte glad. I'm not very happy. Om 200... Om 200 vadå? Nej, om 253 damage eller XP till så går upp i level 40. Så du vet har jag stängt av min stream. Ja. Vad ska du landa? Var? Thank you.
Vet pallen, han gillar säkert inte det här game-modet. Får man hoppa ner från linbanan så dör han ju. Han dör hela tiden. Om de behöver hjälp så kommer man direkt, okej? Okej. Allt klart? Men om man håller på att... Om man har ett HP ska man komma ändå då. Domaren! Får man pusha om man har Etopia? Nej min son! Det får man inte göra. Det lilla blotta svina! Jag ska ändå göra det, doktorn. Domaren menar. Nej, doktorn. Jag har min tjej. Doktorn? Ja, det har jag redan. Nice. Okej, du också får chill, nice. Watch me get sniped. Vi får kul svilla. Vad är de? I'm not so happy now. Har du mycket skott eller? Jag ska trap killarna, okej? Okay? Har du mycket skott? Jag har 30. Så mycket har jag. Men kan inte jag va? Run away. Hello. Jag ska strap killen, okej? Jag får ta honom, kom igen, jag får ta honom. Jag trap killar han. Nej, nu. Yeah! Och två lilla bolts. Jag behöver ammo, nu är det ammo. Jag har bara två. Här. Tack, börsan. Vad sa jag på dem från? I don't know. Oh, right. Kom här brother, move! Han vågar inte. Pusha för fan. He won't peek. Skär mig där fucker. Nu är det, kom nu det. Ja, nu är det, kom jag. Jag har min sträck. Det är det. Jag behöver en. Pushan, okay. Gör ni det, gör ni det. Smart idé. Nej, nu kommer upp på Linus. Åh, nu är du död. Det är min loot! Min loot. Float. Har du mycket ammo? Förlåt. Tror du bokstavligen inte ammo? Hur mycket ammo har du? Har du heals någonting? Nej. Nej. Han är mad. Väldigt mad. Han är mad så fan.
Vad är de? De är bara snipera för fan. Vad är de? Jag tycker ju göra highlights. Okej. Kom nu dig. Tre, två, ett. Vi drar hit. Så fort vi ser någon så går vi push, okej? Okay? Okej. Okay. Okay. För jag är bra. Jag har två kills. You're getting carried. Det är ett drop vid Dusty. Vi landar Dusty. Kan jag få det? Ja, det är chug chug får jag. Jag får ammo. Jag får chug chug. Åh, babianer skjuter höger och vänster här. Oh! Why you bully me? Fan vad jag blir kär i den här jävla killen. I'll be married. Åh, vad folk, mer folk. Folk är med. Kom, men Lori, va, men? Jag gissar det. I'm coming. Jag försöker bugga mig. Det är jag som över dig. Jag tar jug jug. Nu? Jag slurp till dig. Här. Nu behöver jag ammo. Nej, jag åkte av. Varför killar han dig? Det är inte bara. Hello. Nu har jag ammo, nu jävlar. Och material, nu jävlar är Elvis på gång. Var är han? Han pickaxar mig. Du dör. Ja. Varför då? För jag blev taggad två gånger. Oh. Han har ett skott på honom. Snälla nu. Okay. Han dog. Han dog. Okej.
Lama. Vi kommer in för mig, yes. Du har inte lite skott. Goodbye, have a great time. Jag kom undan och fick fan. Eller menar fan vad... Smakes it. Ska jag livestreama igen? Jag håller om du vill. Ska... Jaja. Du, en sak. Om du håller på och är live. Var live då. Så håller inte på så här och sätter av och sätter på. Ah, jag streamar lite senare idag. Jag har streamat 5 gånger idag. 5 gånger då. Här jag. Vad jävlar det. Va? Såg du det? Hur många har du varit live då? Eller detta är min andom för Elis setting du av innan. Förlåt, du har varit camp här nu. Live 3 gånger idag. Idag har du varit live 3 gånger. Yes. Förlåt mig, kommer jag och camp här. Hur många kollar på din stream? 3. Fan! Hur mycket är ditt max views? En gång du har haft. Men alltså, på din egen account. Såg du den snipern alltså, eller? Alltså... Nej, precis. Fuck. Men på denna kärlen. Jag vet inte. 7, kanske 8. Mitt är... Kommer du ihåg första gången jag fick första? Ja. Men det fick jag typ 7, 8. Någonting där. Kommer du någonsin gå tillbaka till Elis och din channel? Som det ser ut nu. Kan inte hitta något märkt eller så? Varför var du tvungen att göra det? Jag vet inte. Ja, det gick inte jag heller. Nu ska jag köra camp deluxe. Buske? Yes. Om det inte är någon som ser mig, sätter mig i busken. Fuck.
Nej, jag ska inte vara feg. Du har 10 minis eller 3 big shields. 3 big shields. Na. Finn, by the way. Huh? Finn, by the way, du precis. Det är du sjuk kvar. Close fire då. Då har han campfire. Nej. Det ser han där bygga åt höger. Bygg runt så åt vänster så han kan skjuta dig. Om du fokuserar på en. Så. Och sen då ta vänster en till den och sen vänster den ja. Så du kan snipa han så. Han byggde där precis. Vad ska jag göra? Hans axel var lite utanför. Han är låg. Pusha då. Tror det är onödigt faktiskt. Va? Det var hitmarker. Avvakta. Fan, inte åt fel håll. Jag får inte åka in i stormen. Nej, de här är där. Ja men nej, det är bra. Vänta, Harry, jag hade shotgun på stormen. Hade du? Ja, titta i min stream. Ja, det hade jag. Har du en ny kanal, Jerry? Ja. Jag måste kolla in den. Vad heter det? Vad är det då? Vad fuck, ja? Såhär, han, såhär, vi körde först och sen så vet du det. Joinade jag, Alex och Melvin och nu var det. Såhär, invaktade i del till mig igen och så. Tyvärr, jag är full squad. Och då blir han aslapp och såhär. Sen så bytte han lösning på sitt, så här på EO Gaming så att det inte jag kunde vara live längre. Och sen, ja, sen kunde inte jag vara live sen, så nu har jag gjort en ny kanal. Du har ni över? Nej, jag har inte en kanal. Jag har en Twitch-kanal. Jo, det är det är exakt därför. Eller det är exakt därför jag gjorde en ny kanal. Nu är det. Ja.
Eller det var som jag sa. Nu så säger Elis. Åh, Elmer. Ska jag säga vad Elis sa? Han sa att du var arg på mig eller någonting för att jag förstör allting. Han sa att... Nu har hittat dig. Bra. Nuri, vänta. Nej, bara för att jag inte var toxisk. Alla är mot mig. Om det är såklart det är Elis. Om du gör ett sak mot mig, det så det är ju såklart att de är där. Plus Elmer, han sa att man ska skriva det. Och då så ska vi kom då. Och då sa han, ja, jag kan hämta Elmer, han är arg på dig. Så kommer han maxa det. Ja, det kan jag, men jag behöver inte lägga mig i. För jag vet inte vad som har hänt. För det är jag... Ja. Elmer, ja, men det som är roligt är att... Elmer, slå inte mig. Elmer kan inte slå mig, så vi berör det. Ja. Och jag vet inte vad som har hänt. Jaha, vad fan. Jag glömde att plocka iväg min iPad, den trodde jag den var, men den bara, jag skulle kolla. Nej. Även plocka. Var? Var? Gud. Jag får attacken. Nej, jag har då. Har jag bara en SMG. Nej, jag är McNury! No! Ja, han har någon med shotgun åt mig. Va? Åh, fy damn. Fan vad han har aimbot. Fy fan, säger jag bara. Oh my god. Va? We brought the planet extinction for parasites. You're a good example. Think about it. All you do is take. You took medicine deals. You take pot shots at a great man trying to get something done. Men allt fast först, alla ni kan se allt och...